dove cazzo andate? A che cazzo servono? Se ne devi andare a casa adesso, non voglio le... Mandiamo i carabinieri, ma li mandiamo con i lanciafiamme. Det var lite stämningar från Italien, ett av de länder som har drabbats hårdast av coronakrisen. Och jag tänkte att vi skulle ta och kolla lite på andra regler och förhållningssätt i olika länder till just den här coronakrisen. För det finns ju många, många olika sätt att behandla det här på. Och jag tänker att vi skulle kunna börja i ett land som har satt huvudet i sanden lite som en struts, det vill säga Turkmenistan. Turkmenistan har man ju valt att förbjuda ordet coronavirus. Det kan man alltså inte säga. Jag kan inte säga, jag kan säga så här, corona, för då censureras det. Det är, och inte ens så att man kan läsa det från läpparna, tror jag, utan det är... Ja, som du säger. Där helt enkelt har myndigheten konstaterat att nej, det är förbjudet. Så i Turkmenistan finns det inget coronavirus. I Malaysia så kom man på att hej, vi uppmanar fruarna att sluta gnälla och tjata och sminka sig och klä upp sig för att det ska vara enklare för herrarna i huset att leva under de här jobbiga tiderna. Efter mycket massiv kritik så fick regeringen pudla och meddela att sorry, vi har fel. Jag svalde en fluga. Det finns många ledare där ute som utmärker sig i de här tiderna. En av dem är Obrador, presidenten i Mexiko. Hans uppgift är att hålla humöret uppe bland det mexikanska folket. Och han uppmanar mexikanska folket att skaka hand och kramas. Men av alla världsledare där ute, vem är det då som tar i hårdast när det gäller att försöka få folk att hålla sig i karantän och isolera sig? Ja, det priset går, inte kanske så värst överraskande, till Filippinerna och Duterte. Behöver du inspiration till att springa hårt i intervallträningar? Då kan du bara tänka dig att han säger shoot them dead! Yikes!